Pearl Harbor. En japansk dokumentärfilm. Ja, om fjärilar. Kvällens diskussion handlar om bröst. Spelar någon roll om brösten är äkta eller falska? Vi har fullt av båda delarna här ikväll. Och våra gäster är Eva, som gjorde en bröstförstoring när hon var 19 år och fick ett mycket bättre sexliv bland annat. Och Pia, som tycker att tjejer borde investera i intellekt istället för bröst. Välkomna! Lite senare så kommer Gerd hit. Hon har gjort ett silikonimplantat och vill nu varna andra kvinnor. Eva, för 2 år sedan, när du bara var 19 år, så gjorde du en bröstförstoring. Mm. Varför gjorde du det? För att jag var inte riktigt nöjd med min byst. Jag ville ha större bröst. Va? Jag ville ha stora, fasta, fina, runda bröst. Var brösten väldigt små innan? Nej, det var de inte. De var normala. Men jag ville ha mer större än små, liksom. Men hade du någon bild av hur du ville att dina bröst skulle se ut? Ja, det hade jag. Både i huvudet och på papper och sådär, hur jag vill att de ska se ut. Du har med dig något som kan... Den är med mig. Dina drömbröst. Som en cirkus. Vad var det mest du ville, som du ville eftersträva? Att de... Jag ville att de skulle bli runda, fasta. Och det är att de står upp också när man ligger på det. Ja, det gör inte mina så mycket, men att det är krut i dem liksom. Okej. Pia, vad tänker du när du hör Evas berättelse? Åh, jag blir så ledsen. Jag tycker det är så sorgligt att en tjej som är 19 år som då hade normala bröst och som tydligen ser ganska bra ut ska ha kirurgiska ingrepp som höjer den här normala, som att det inte är normalt att vara normal längre, utan då ska man hela tiden höja det här skönhetsidealet och bli mer och mer och mer. Det tar liksom inte slut någonstans. Och att man har inte problem med sina bröst, utan man har problem här uppe. Mm. Och Eva? Jag blev smatt alltså. Menar du att jag skulle liksom ha problem med huvudet? Att jag därför jag liksom... sitter här uppe. Säg det till en 19-åring som är missnöjd med sin kropp, alltså, att läsa en dikt. Det funkar inte. En 19-åring som är missnöjd med sin kropp. Okej, kan du fråga alla 19-åringar om de är nöjda med sin kropp? Ska alla då lägga sig under kniven? Jag hade möjlighet att göra någonting åt det. Jag hade liksom möjlighet att göra någonting åt det. Och viljan och... Där hade du ett bra ord, ja. Jag såg en möjlighet. Nej, men Eva, kände du att efter operationen, kände du att du mådde mycket bättre och att det som du var missnöjd med hade gått bra? Absolut. Ja, men det är klart att du är missnöjd, men vad är nästa då? Du ska ha getingmidja eller så ska du operera fötterna som passar platåskorna? Nej, jag är rätt nöjd nu faktiskt. Rätt nöjd. Nu, ja. Det där var 2 år sedan. Du kommer leva, genomsnittsåldern är 74 år. Men varför tror du att så många... Ja, vi får vänta. Jag kommer snart tillbaka till. Varför tror du att så många tjejer vill operera sina bröst idag? Men man försöker bli den här supersnygga som man tror... Men man tror att man blir lyckligare om man ser bra ut. Vad är det för fel man vill vara snygg? Vad är det som är så himla fel man vill vara perfekt liksom? Felet i att sträva efter att vara perfekt och ha den här skönheten, det är att du är snygg ungefär 20 år i ditt liv om du lever 74 år. De där resterande 54 åren, vad ska du göra då? Titta på gamla foton, gör som Greta Garbo, gå och gömma dig. Du kommer att leva längre än din skönhet. Men har du tänkt på det, Eva? Har du tänkt på att om du, att du kanske inte vill ha det här om 10 år till exempel, att det här bara var just nu? Tänkte du ge mig det så mycket att du är säker på att du vill ha det här resten av ditt liv? Absolut. Hur har det förändrat ditt liv, dina bröst? Jag har mycket bättre självförtroende. Jag är inte lika blyg och sådär. Står på mig kanske bättre. Mm. Har det förändrat ditt sexliv? Ja, jag kanske inte har samma hämningar som jag hade förut. Jag behöver inte släcka lampan för att klara mig. Vad får du för reaktioner från människor som... Från pojkar eller flickor? Ja, båda delar. Jag har bara fått positiva reaktioner. Vad säger de? Kul. De säger... schyssta lökar eller någonting i den filen. Men känns det bra? Nej, jag tycker det är kul att få uppskattning. Jättekul. Vilken tjej tycker inte om att få uppskattning liksom?
Det är lika kul som att höra att man luktar gott. Nej, det har... Pia, blir inte du glad för komplimanger? Det är skillnad på en komplimang. Om någon kom fram till mig och sa schyssta rattar, det tar jag som en förolämpning. Jag är mer än min kropp. Jag har så mycket mer i mig än ett par bröst eller ett par snygga ögon eller någonting. Okej. Okay. Vad säger ni? Jag börjar med en snabb fråga, vår gallupsundersökning. Upp med korten, ja eller nej. Är det okej att tjejer gör bröstbestoringar? Det är klart. Nej. Yes. Många ja, flest ja, några nej. Du säger ja. Tycker alla ska rätt att göra precis som de vill med sin kropp. Det är bara att det är så olegitimt att råka göra det med brösten. Okej. Okay. Du sa nej. Jag tycker att det är otroligt sorgligt att tjejer känner att de måste skära och plantera in främmande material i fullt friska fungerande kroppar bara för att alltså, känna sig attraktiva. Jag tycker det är tragiskt. Då kan man väl sätta på sig nya kläder eller sminka sig eller slänga på en push-up i hår. Man behöver liksom inte skära i kroppen. Man kan reservera operationsbordet för sjuka människor. Men ja, i och för sig. Och jag säger Per, plastikkirurg. Jag tycker att det är viktigt att komma ihåg när vi har den här debatten att majoriteten av alla patienter som genomgår den här kirurgin, och då menar jag långt över 90%, har en mycket, mycket liten byst. De besväras av det. Och debatten här verkar ungefär som att det är bara att överdriva en normal byst. Det hör till det ovanliga i situationen. Ja, vad säger du? Jag skulle bara vilja fråga dig om du är medveten om att det inte bara var en operation du skulle göra, att du kanske har fler operationer framför dig i ditt liv. Och byta ut implantaten eftersom de blir förstörda efter ett visst antal år. Nej, det har jag inte. Jag har tänkt på att jag kommer nog säkert inom 8 år ha 2 barn. Då kanske jag vill göra om det ändå. Men om de blir förstörda, det kan säkert kunna jag svara på. Alice, vi bara ett medicinskt rättaläggande. Det du talar om är ingen sanning på något vis. Utan det finns vissa studier som har presenterats där man har talat om en gammal typ av inlägg har haft en tendens att rupturera efter en viss tid. Det gäller inte för nya typen av inlägg, och det är någonting som dessutom man inte har visats kopplat till några som helst hälsorisker. Jag vill bara koppla in. Minna, du vet inte vad du talar om. Minna, du tog ett finaxlån för att finansiera din operation. Ja, just det. Varför gjorde du det? Jag var trött på mina taxföron. Jag vill ha nya fräscha tuttar. Men det kändes inte som ett... Det känns inte för mycket att ta ett lån för att kunna ha råd med dem. Nej, det var värt pengarna. Garanterat. Jajamensan. På vilket sätt var det värt det alla gånger? Nej, det är som hon säger, man får ett bättre självförtroende. Om man har liksom tuttar som hänger här nere och dinglar och har sig. Man kan inte ha fräscha tröjor på sig. Och så. Jag vill inte ha snygg rumpa sen då? Men Ante, du är Minnas pojkvän. Tycker du om opererade bröst? Ja, som regel så brukar det medföra att de ser bättre ut. Och vad är det för fel med grejer som ser bra ut? Du sitter och muttrar. Jag tycker det är helt okej att fatta inte, men acceptera. Folk gör det och kommer fortsätta att göra det. Och du tycker det är helt okej? Jag tycker det är helt okej. Tjejen mår ju skitbra. Och sen att vi liksom också får den här... vi får en utsikt som är perfekt att glo på. Det är ju fan, det är ju jute. Det finns en sanning i det han säger. Och en sanning i det ni alla säger att... Ja visst, så länge man är jätteglad och de här tjejerna känner att jag har fått nytt självförtroende, jag känner mig uppskattad och glada blickar och tillrop. Ja visst, det är en sak. Men vad är det för slags samhälle vi skapar som idealiserar den här typen? Det är det som kanske är mera farligt. Micke, ja, du har en agentur. Jag jobbar för en agentur. Du jobbar för en agentur där bland andra de vackra bombnedslagen han och Magdalena Graf ingår i. Är det en stor efterfrågan på storbystade blondiner? Allting från miljardföretag till tobakshandlare frågar om damerna kan komma och hälsa på. Kanske stå bakom disken eller göra en visning för Ericsson och liknande. Så du menar att det kan vara en bra investering för karriären att investera i ett par... Det är klart positivt. Bröst är sex, helt klart. Men sex är det bästa som finns. Så att, jag menar, vi spelar på sex i hela samhället. Om det så är Volvo eller det är du. Du uppfördes som en försmådd journalist som inte har blivit rockstjärna. Som vill nå det här målet att få de här brösten. Du skulle gärna vilja ha dem själv och känna hur det känns. För den uppmärksamheten. Jag tror det faktiskt. Du tror det? Ja, jag tror det. Jag kan ju bara förklara för dig att det här samhället, det här idealet som har skapats av de här storbystade blondinerna som har jätterattarna. Det är ett manligt ideal som inte alls är särskilt bekvämt.
eller som är särskilt funktionellt. Det är inte särskilt funktionellt. Det är ett manligt ideal. Om det var kvinnor som hade kommit på det här kvinnliga idealet, då tror jag inte det skulle ha inte särskilt mycket med benvaxning och rakas under armarna och alla de här sakerna. Camilla, du har förstorat brösten två gånger. Ja. Varför har du gjort det? Första gången så var det för att jag var 19 år när jag fick barn. Och då bestämde jag mig efter att jag tänkt efter ordentligt att jag ville operera brösten. För det blev tack Sara när med. Och andra gången? Och jag var alldeles för ung för att ha det. Andra gången så ville jag ha större. Så då... Ännu större än något? Ännu större. Mm. Varför tror du att du ville ha ännu större? Ja, för att jag tycker det är fint. Jag kände att jag ville ha mer fastare brösten. Vad är ditt skönhetsideal? Jag får ju säga det att jag tycker Pamela Anderson och Hanna Graf och Magdalena, det är snygga tjejer, jag tycker det. Men jag har också fina bröst fast som inte syns. Och du är sjukskriven! Janne, du är lesbisk. Tänder du på stora bröst? Nej. Du tycker det beror ju på personen som har brösten förstås, men generellt så tänder jag inte på stora bröst, nej. Jag tänkte bara säga att jag tror att man måste vara extremt uppmärksam på att det här är faktiskt ingenting nytt, utan det har alltså funnits i alla tider att män har velat kontrollera kvinnors kroppar. På 1700-talet, på 1700-talet, på 1700-talet i Kina snörde man kvinnors fötter. De fick inte vara längre än 12 centimeter. På 1800-talet skulle kvinnor ha korsetter. Den smalaste kvinnan i Stockholm hade ett midjeomfång på 18 centimeter. Och nu ska kvinnorna läggas på operationsbordet. Jag tycker det är så otroligt tragiskt att först och främst att kvinnorna inte upptäcker det själva och gör motstånd. Mm. Och jag ska säga varför jag mådde dåligt. Ja. Jag gick i fyran, det här med småtjejer och deras ideal. Jag gick i fyran så var min mamma mitt ideal. Hon hade fått tre barn, hade hängt tuttar. Men hennes tuttar var jättefina för mig, det var min mammas tuttar. Men i omklädningsrummet, i gympan, i skolan, så sa en tjej till mig att gud, dina tuttar ser ut som snablar. Mm. Och du vet, det hängde med mig. Så att jag gick i gymnasiet och bestämde mig, jag kan inte gå omkring med de här snablarna. Och det var släckta lampor, du vet, man träffar killar. Det har varit raggsocker i BH:n. Det har varit bomullstussar i BH:n. Man har gjort bort sig och glömt bort att man har haft BH:n full med saker. Allt för att hon sa att du hade snablar. Det hängde med mig. Hur gammal är man att gå i fyran? 11. Och de såg ut som snablar ända tills jag gjorde någonting åt det. Ja. Ja. Nu, det råder delade meningar om bröstimplantaten är farliga eller inte. Nu ska vi träffa Gerd som fick bröstcancer och opererade in ett silikonimplantat i ena bröstet och har fått lida mycket för det. Hej Gerd. Välkommen. Tack. Du förlorade ditt bröst i cancer och för 12 år sedan opererade du in en silikonprotes. Vad hände sen? Ja, kort tid efterpå så måtte jag... Jag följde att den blev vond. Och den förändrade fasong. Jag fick vondt i bröstbenet. Jag fick svårt med att huska ting. Och jag fick hodepine. Och jag kunde inte ligga på den sidan där. Och hade brösthållare på mig. Så måtte jag åpne den för att det gjorde så vondt. När bestämde du dig för att ta ut protesen? Det var för 1 år sedan. Och men det gick bra då? Så fort du tagit ut den? Ja, det gick bra att få det ut. Det hade läckat. Det hade inte gått hull på det, men det hade läckat ut. För det var mycket mindre och det hang stora poser under det. Men hur mår du då? Jag blev bättre. Men du är inte helt frisk? Nej. Du är ordförande i föreningen Silikonskadade kvinnor i Oslo. Ja. Vad gör ni? Ja, vi hjälper jenterna till att få kontakt med läger. Vi jobbar med kontakter advokater. Vi har också kontakt med hälsotillsynet i Norge. Vi har kontakt med hälsoministern. Men det jag undrar, det implantat, den protesen, silikonprotesen du fick, var den extra dålig eller den var helt okej när du gjorde det? Det var grej när jag fick den in, ja. Och de sa att det här är säkert, det här är bra. Ja. Det var så. Jag gledde mig väldigt till att få den. Jag var 36 år, jag var enskild mor. Och du får fjärna ett bryst i cancer. Och du hade inte lust att gå med den lösa protesen. Jag gledde mig väldigt till att få in den protesen och den var en stor skuffelse. Så hade jag visst vad jag skulle gå igenom av... sjukdom,
så hade jag inte gjort det. Och jag vill... Nej, jag skönner inte jenter som gör det idag. Vad ger du för råd till tjejer som kontaktar er? Nej, jag vill råda jenter att de må pröva att tänka att de är flotta människor. Vi är ju trots allt födsan. Och när vi har fått 2, 3, 4 barn, då kan vi inte se ut som en 16-åring igen. Och jag måste säga att det här som ni sitter vid sidan här, det är inte pent. Vad tänker ni? Jag känner mig inte orolig. Man kanske är korkad. Jag känner mig inte orolig. Jag tror att det är otur, att det är individuellt, att det är otur. Det är så få av alla oss som är opererade som drabbas av problem. Mm. Men det finns ju också det här är ju jättesnällt. Kan jag bara få kommentera det här först? För att det är en väldigt viktig sak att komma ihåg, att det finns mängder av isolerade fallbeskrivningar där folk har haft symptom. Kan jag få prata färdigt? Det finns mängder av isolerade fallbeskrivningar där folk har symptom. Men att säga att det beror på det här, det kan man inte göra förrän man gör en epidemiologisk undersökning, vilket innebär att man jämför en stor grupp av kvinnor som har gjort detta med en stor grupp av kvinnor som inte har gjort detta. Mm. Okay. Och det har man gjort både när det gäller cancer, både när det gäller reumatiska sjukdomar och allt det som har debatterats. Man har inte hittat i någon av alla dessa stora studier ett enda samband mellan silikon. Okay. Men Camilla, du företräder 600 skandinaviska kvinnor i en rättegång mot en det amerikanska tillverkare av bröstimplantat i flera företag. Ja. Så du vet ju att det ändå ofta går fel, eller det har gått fel i flera fall. Visst, absolut. Vad är det de lider av? Vad är det som har hänt med deras... Ja, framförallt skulle jag säga det här med att visst, det har inte bevisats att man kan få reumatiska sjukdomar. Nej, vi påstår inte det, men man får besvär, reumatiska besvär. Allting tyder på att det skulle kunna vara reumatism, men när man tar ett blodprov så är det negativt. Det är klart att man då inte kan finna i en studie att det är reumatism man har fått. Och sen, de mår inte bra, så det är någonting de mår dåligt av. Och men, det finns ju dels de här allvarliga sjukdomarna, men sen kan man även bara gå till de lokala problemen. Brösten blir hårda, de blir inkapslade, man förlorar känseln, man har ont. Det är en hel rad olika besvär. Och sen måste jag säga en sak också. Att det är så här, när man började med silikon, när man injicerade silikon, då kom man fram till att det var livsfarligt. Varför skulle det inte vara livsfarligt om silikon läcker ut i kroppen idag? För det första så var det så att när man injicerar... Ja, för det första finns det inga studier som visar att det är livsfarligt. Så där har du fel för det första. Det fanns inte om cigaretter heller. Ja, men lyssna nu, där finns ju 40 års erfarenhet av detta om man inte har kopplat till en sjukdom. Men varför tror du att hon har opererat en bröstcancer. Har du fått strålbehandling? Nej. Men hon har opererat en bröstcancer, vilket innebär att man tar bort ganska mycket vävnad. Det blir väldigt strama och onaturliga förhållanden. Och om man då lägger in ett inlägg i kroppen så kräver det ett visst utrymme. Kroppen svarar ibland med att bilda en hinna runt som kan klämma och ge ett tryck, en så kallad kapselbildning. Ja, då frågar jag, varför är det idag förbjudet med silikon i USA men inte här i Sverige? Från och med i år så kommer silikon åter att börja använda. Varför har det varit förbjudet då? Lyssna nu vad jag säger en sekund. Det är så här att det här, om vi tar en kort bakgrund, så i början av 90-talet så kom det vid enstaka fall, liksom det är ett fall vi berättades här om fall. Jo, men sådana patienter som opererat en cancer och fått besvär, Då upphöjde man det här, det blev en osäkerhet och då vill man helt reda ut de här begreppen. Nej. Och det har inte visat sig ge några sjukdomar. Så en del studier kommer nu att komma igång igen i USA. Så det är på gång med detta. Det är allt jag kan säga idag. Jag måste faktiskt ifrågasätta trovärdigheten i det du säger, eller det ni säger överhuvudtaget. Ni tjänar ju pengar på det här. Ni, det är ju inte så att ni står på... Jag tjänar pengar på att agera i patienternas bästa varje dag. Du helar människor genom att göra implantat. Det är mitt yrke. Tror jag att jag bara ägnar mig åt det. Ifrågasätter alla som tjänar pengar. Nej, men jag ifrågasätter de som säger att man tar ett yrke som är ett kall. Och så tjänar man massa pengar på det som kan vara en annan människas olycka. Alla läkare tjänar väl pengar. Ja, nu är vi här borta. Alla som går och funderar på att göra en plastik, eller göra en bröstoperation, konsulterar en plastikkirurg. Och blir alltså i säkert, jag vet inte hur lång tid de ägnar åt att tala om vilka risker som kan finnas, vilka fall som har uppmärksammats, att man verkligen tänker igenom om man vågar göra det här, för det är en jättestor operation. Det är bättre att träffa en terapeut istället som är...
Det kan kanske. Du, det kan du skriva upp. Kanske. Det borde ju vara på tiden när det sker. Ja, vänta, vi skriver på punkt. Det är var och ens eget beslut om man tar en risk. Och man blir upplyst om allting som skulle kunna hända. Allt. Här, jaså. I USA så lång tid så borde man göra det i Sverige också. Och för det andra så vill jag säga att jag är inte intresserad av storbröstade kvinnor, utan jag är mer intresserad av att väsendet som finns bakom de där vackra ögonen än storbröstade kvinnor. Så att diskussionen tycker jag har varit väldigt fel. En applåd för det. Och det är för att avsluta kvällens program. Och det är ju så att var och en bestämmer över sin egen kropp, absolut, som många har sagt. Men man kanske ska ha i åtanke att om man har Pamela Anderson till exempel som ideal, ska man veta att idealen skiftar. Snart kanske det är inne att vara helt platt. Så därför så vill jag slå ett slag på push-upen. Den kan man ju slänga sig. Tack för ikväll. Fortsätt diskutera på hemsidan. Ring om ni var med. Glöm inte text i 644. Tack.